idag. Anders, ja. Känns det bra? Ja, tycker jag. Ja. Ja, men jag är aldrig riktigt nöjd liksom, men eller alltså, det är gott. Ja, men man är aldrig riktigt nöjd liksom, men det är gott. Hur många gånger har du gjort det? 6, 7 kanske. 7. Ja. Någonting tror jag. Vad är det för någonting som du skulle vilja förändra med tanke på att man är aldrig riktigt nöjd? Jag är nöjd. Jag kan säga att jag är nöjd. Ja. I mina ögon så ser det jättefint ut. Det ser ut som du har perfekt tillagning på lammet och spännande med kombinationerna. Vad var det som fick dig till att välja lamm? Förlåt? Vad var det som fick dig till att välja lamm? Jag är uppvuxen med lamm och min pappa har lamm på gården. Ja. Och så, jag tycker det är jättehärligt med lamm. Och det känns som det passar mig. Liksom. Mm. Du är uppvuxen med lamm på gården? Ja, med de här. Ja. Det här klappar jag för några månader sedan. Ja. Ja, nu blir det jobbigt för mig att äta. Förlåt? Nej, när du klappar lammen och sen så äter jag dem. Ja, det är härligt. Ja. Klappar man dem på ryggen och så äter man ryggen sen. Ja, men så är det såklart. Men jag kan tänka mig att det är väldigt speciellt också när man har ett förhållande till djuren på det sättet. Den har full koll på hur den har blivit uppfödd och behandlad och alltihop. Absolut, det är det roligaste liksom. Ja. Det är lite så man vill jobba. Hur mycket, så går man till grönsaklandet och hämtar grönsakerna. Liksom. Hur mycket hjälp och pepp och så har du fått av Tom och Daniel? Ja, lite så mycket egentligen tror jag. Men de säger ju, en säger ju en sak och en annan säger en andra. Så får man ju gå någonstans där mitt emellan. Liksom. Men hur går resonemanget? Jag menar, du måste vara så att du tar fram en idé. Sen går du till Tom och så säger du... Ja, någonstans så är det väl. Det är klart man diskuterar problem, om man har problem. Och så kommer man fram till något bra liksom. Men du har lagat upp för dem mot slutet här och de har varit med och kollat lite. Mm. Det tycker de, det tycker de. Är det något du känner du är extra nöjd med eller något du känner att kunde blivit lite bättre? Nej, grytan är ju, tycker jag, det är min huvudsak liksom. Det är den som ska vara the shit liksom. Otroligt kraftig smak och härlig. Det ska smaka lamm och lök liksom, det är planen liksom. Det är så det är. Så lite... Och temperaturen, den är ju väldigt låg tempad här. Vad kör du för innertemperatur? 54, jag tar ut den på 54 och så blir den 58, 59 liksom när den är färdig så att säga. Jag tycker det är jättegott. Ja, väldigt kraftiga, vad ska man säga, rejäla, raka smaker är det. Det är bra. Inget som spretar utan det är en kompakt anrättning. Också vacker, väldigt fina färger. Härligt. Ja, definitivt. Vi har ätit alla 12 rätterna idag och vi åt alla 12 rätterna i Linköping och definitivt. Den här är med och tävlar i gänget. Härligt, härligt. Vi har sagt innan, det är inte jag och Rickard som dömer idag. Nej. Vi pratar och äter och tycker det är härligt att vara här. Vi är jätteglada att du var här och att du presenterade din mat för oss. Och nu är det upp till juryn att säga sitt. Härligt. Lycka till. Tack så mycket. Applåd för Thomas. Bra jobbat. Tack.